Hej och välkomna till Redeye. Railcare släppte idag sin delårsrapport för första kvartalet och med oss här i studion har vi Mattias Remal, koncernchef. Välkommen! Tackar! Ja, ni hade ju en stabil start på året tycker jag. Ganska små avvikelser mot vad vi hade förväntat oss i varje fall. Eller vad säger du själv? Ja, så är det. På totalen så är det väl enligt förväntningarna så. Sen kan man ju konstatera att det var en del värdemässiga utmaningar som jag hade hoppats att vi skulle slippa, så vi har kommit ut ännu bättre än så här. Men det är ett stabilt kvartal som helhet, absolut. Precis. Om jag förstår det rätt så är det ju Entreprenad Sverige då som drabbades av den här ganska sendragna vintern. Och i övrigt, hur har det gått där? Ser det bra ut? Ja, men om vi börjar med det som har varit så är det ju så. Det har ju varit en väldigt lång och kall vinter. Och inte bara uppe i norr där jag kommer ifrån utan även här söderut. Så att vi har ju behövt skjuta på en hel del jobb framåt. Det gäller både arbetet med våra railvac-maskiner eftersom det har varit fruset i backen. Men framförallt ska jag säga att det är lining-verksamheten som har blivit mest drabbad där vi inte har kunnat gjort lining-jobb så att säga. Och det har att göra med att när det är väldigt kallt så blir det riskfyllt för oss att göra installationer med glasfiberstrumpan. Vilket gör att vi får helt enkelt skjuta på dem. Ja. Hur ser projektpipelinen ut nu då? Om vi tittar på både contracting och relining. Det ser bra ut överlag tycker jag. Dels så har vi en del framflyttade jobb som jag var inne på där. Men sen är det, vi märker av att det är mer aktiviteter. Det är ju också en väldigt tydlig debatt just nu om att järnvägen behöver rustas upp. Och den har väl aldrig varit mer aktuell än nu med tanke på det som händer på Malmbanan. Då. Så att det är väldigt mycket jobb som ska planeras. Så att, men jag tyckte det ser överlag bra ut. Ja. För den utländska verksamheten där och UK, där är det lite mer wait and see eller? Där är det mer avvaktande kan man lugnt säga. Nu beror det här på att man har ju i första kvartalet så avslutar vi den sjätte kontroll eller planperioden. Nu har vi gått in i den sjunde planperioden. Indikationen är att det finns mindre pengar i systemet. England och Storbritannien har det ganska kämpigt just nu ekonomiskt och det här kommer att påverka underhållet på järnvägen också. Så att, ja, vi är i ett läge där vi behöver verkligen fundera och diskutera med Network Rail hur vi ska gå vidare framåt. Och det kommer dröja en bit in på året innan ni ser hur det ser ut framöver då, eller? Alltså tittar vi rent historiskt när vi har gått in i nya planperioder så har det varit lite kämpigare i början. Och det är ju för att jobben ska planeras. Det är ungefär som ett budgetår hemma i Sverige. Det kan ta ett antal månader och i England fall kanske lite längre än så innan man börjar se att de planerade jobben kommer ut. Så att vi får nog räkna med lite lägre volymer här i början på planperioden. Då. Första helt framåt hösten innan vi börjar se vart det tar vägen. Så att, ja, det är lite osäkert läge i England. Ja, jag förstår. Ha, Transport Scandinavia då, där fortsätter det att gå som tåget kan man väl säga. Genomgående ett bra kvartal. Absolut. Vi har haft, dels har vi det är ju 3 fasta upplägg som vi har under vinterhalvåret som är det som påverkar den verksamheten mest. Och det är ju dels kontraktet med LKAB är ju år det som skiljer mot fjolåret. För i fjol gick vi igång i mars månad. Nu har vi haft ett kontrakt hela första kvartalet. Kaunis har ju varit precis som vanligt och så har vi beredskapsloken på det. Då. Så att det är höga volymer. Men det som hände på Malmbanan här och som, ja, det drabbade inte er så mycket då finansiellt i alla fall. Men hur ser du att det påverkar er, ja, både på kort och längre sikt? Alltså i grund och botten är det visar ju på hur sårbara vi är när en sträcka av Malmbanans dignitet när den inte fungerar. Sen kan man, och vi har ju heller inte fått veta den exakta orsaken till urspårningarna än heller ska vi säga. Men det visar sårbarheten i systemet och för oss så, precis som du var inne på, vi förlorar eller vi tar så att säga inte risken för att det är stopp på banan utan det får kunden göra. Det där har att göra med fördelningen av risk och marginal så att säga. Men det är klart att det här är ett bekymmer på lång sikt. Alltså vi ska vara ärliga och säga det att det här är ju problem som vi har idag med de volymer vi transporterar här och nu. Malmbanan kommer att behöva öka kapaciteten nu ganska snart. Dels för att det ska
de här gruvorna ska producera mer. Men sen är det väldigt mycket annat som transporteras på Malmbanan också. Så att det här har väl bidragit till att debatten och diskussionen är så pass intensiva som de är just nu. Om vi tittar då på det här segmentet, Transport Scandinavia, som är en viktig del i er tillväxtstrategi framöver. Men den består ju av flera olika ben. Kan du hjälpa oss och liksom, var ser ni möjligheterna och vad är planerna liksom? Tittar vi på de fasta uppläggen så är det LKAB, Kaunis och egentligen röjningsloken då, som är de 3 fasta uppdragen som vi har för tillfället. Uppdraget att LKAB har vi ju resterande del av det här året, medan Kaunis har ju många år kvar så att säga. Sen vet vi att det tickar igång nya beredskapslok med start 1 januari nästa år. Så där kommer vi under gradvis att gå upp fram till den 1 januari 2026 så kommer vi ha 10 beredskapslok då, på plats. Så att det är ju en verksamhet som vi vet redan idag kommer att öka. Sen hoppas vi att hitta andra fasta upplägg. Det finns ju en rad olika projekt och för att återknyta till diskussioner runt Malmbanan. Vikten av att vi ökar den kapaciteten är ju också för att det finns en hel del andra projekt nu som kommer att behöva trafikera på Malmbanan. Och där hoppas ju vi att vi ska få förtroendet att vara en av de eller leverantörerna när det gäller den typen av transporttjänster. Sen har vi utöver det så under sommarvåren när vi har spårbyten så kör vi också andra företagsmaskiner. Vi kör fram material i form av slipers och räl till exempel och även ballast. Så att den är mer styrd av hur mycket spårbyten som är inplanerat. Ja, maskin och teknik då är ett fjärde segment här. Det verkar gå planenligt med nya MPV:n, eller? Ja, vi har testat det nu under Q1. Vi har testat att köra upp strömavtagaren, ladda från kontaktledning och även köra den på den. Och det har funkat väldigt bra. Vi har haft leverantörerna ABB här på plats som har hjälpt oss att utföra testerna och de är själva väldigt nöjda med det här. Så att det går enligt plan och det är vi väldigt glada för. Sen är det en process nu framåt att få dels bygga färdigt maskinen men sen få den godkänd också från Transportstyrelsen. Då. Och så i tillägg till det ska vi också utbilda våra operatörer så att de kan hantera strömavtagarna på ett bra sätt. Precis. Och ja, ni har ju nämnt att ni har ett stort internationellt intresse där. Vilken fas ligger det i så att säga? Ja, det har väl gått från fasen att vi har byggt och utvecklat teknik, vilket vi fortsätter att göra. Men nu är vi i den fasen att vi också vill se till att bearbeta marknader runt omkring. För vi ser att det borde finnas en stor efterfrågan på den här typen av maskiner. Så att nu är vi betydligt mer aktiv i vår ambition att försöka sälja maskinerna. Så att vi hoppas väl att vi ska få napp, att det är någon som vill köpa de här. Och även att man ska komma ihåg att sälja den här typen av maskiner på en ny marknad innebär kanske många gånger också att du måste dit och visa upp maskinen in action så att säga. Så att det är viktigt att vi får chansen att komma till de här nya marknaderna och kan visa upp den och att det sen kanske på sikt kan leda till en maskinförsäljning. Ja, vad spännande. Men tack så mycket för idag. Vi ses här framöver säkert. Vi gör det. Tack så mycket. Tack.